Terraria igen. Ja, jag har spelat Terraria igen. Ja, men, ja, i alla fall. Hej, välkomna till en ny video och idag spelar jag Terraria. På den här lilla Let's Play-världen. Men vi har inte med oss Linus eller Mallis 2000 eller vad man kallar han. Så, även att vi inte har med han idag. Så här, jag tänkte inte göra något speciellt i det här avsnittet. Eller jag hade tänkt att ja, bara egentligen bara mina Hellstone. Helt enkelt. Och prata lite. Jag vet inte vad jag ska prata om som vanligt. Oh, en sån här. Den ska spänna på inte hugga sönder folk. För om ni inte vet det så... är en... kan man crafta saker med och... i hard mode kan man hugga sönder den. Men man kan inte sätta dit såna. Så... ja. Den ska vara kvar. Mask. Sampland. Alltså det här ser så konstigt ut. Kan man sätta så? Jag kollar om jag kan sätta. Okej, det kan man. Jag hade tänkt att mina, jag kanske sa det men tidigare, men jag säger det igen. Jag hade tänkt att mina Hellstone. För det kommer vi behöva mycket av det. Åh, oh, Tom. Vad säljer han? Inte så mycket speciellt. Ah. Okej, nu är vi här och dags att mina massor så här. Eller vad menar jag? Mängder av Hellstone. Jag lovar. Okej. Okay.
då. Och i nästa terraravsnitt hoppas jag att vi kan möta Wall of Flesh. Inse jag. Och komma till hard mode. Det är så grymt. Jag gör alltid så där. Okej. Var försiktig. Ta det lugnt. Ta det försiktigt. Ta det försiktigt.
Okej, så. Var försiktig. När jag minar så här. Och så ska du komma och vara så dig. Wow, jag har ju ganska mycket. Fast jag behöver ännu mer. Ingen bra det, ingen bra det. Dö inte, dö inte, dö inte. Snart kan jag heala mig igen. Tryck. Så. Nu hugger jag den här. Älskar jag så. Så. Visst, jag har inte gått till andra sidan. Så den där kommer jag inte behöva. Jag vill spara de bättre potionen. Till Bola Flash. Åh, som jag sa. Aj. Nej. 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 Kista. Vi ser. Oh, den är ju bättre än min. Den ska definitivt ta. Så. Vad ska jag slänga ut nu? Svamp. Vacklor. Magic power potion. Och sådana där. De där. Vänta lite. Ah, det är en stack. En lösning är sånt. Så. Finns det något mer nere? Oj. Mm, jo, det fanns hellstone. Så, den kostar 39. Det är sjukt. Det är bra. Vododol. Okej, den får inte ramla ner av för att spara svål och flash. Nej. Yes. Jag kommer behöva många sådana för att jag spana svål och flash. Vad ska jag slänga ut? Jag har så mycket. En till vododol. Det här går inte. Jag vet. Jag lägger ut en kist och fyller med vododols. Jag tror att det blir en bra. Så att det blir skitbra. Så. Jag fick en. En demonbok. Yes. Det är skitbra. Yes. Okej. Nej, den där. Yes, den här är skitbra. 49 damage. Och till Vododol. Så.
Okej. Okay. Jag ser hur bra den här är. Wow! Den är skitbra. Jättestark. Jag tar den här. Det är ju för bra. Oh, en till kista. Hoppas det finns bra. Tänk om jag hittar det svärdet. Det är så grymt. Nej, vad var det? Vänta, vad var jag tänkte på? Spjutet var det ju. Det är spjutet bra. Så. Okay. Det var det! Hur bra, hur bra kan det bli? Så den här behöver en till modulor. Aj. Kom igen. Jag ska vinna fighten. Okej, okay. Sånt. Här har massvis av. Så. Jag ska slänga ut. Bomber, för det kan man köpa nu. Nej, den här, för den här skit är verkligen human. Jag drack den. Nu tror jag att jag dricker den sämre. Okej. Okay. Där ska det 33. Okej. Jojon kan vara bra att ha för bra. Och Space kan. Så. Dark Lance, yeah! Det är asgrym. Formal, det är bra. Jag har ingen aning hur lång den här videon kommer att bli, men jag kommer grinda i den här videon, som ni säger. Jag såg en voodoo. En voodoo demon menar jag. Nope, det gjorde jag inte. Det här menar vi bra med Jojo. Att man kan göra så här. Så når man väldigt lätt. Okej. Okay.
Okej, hur mycket har jag nu? 180. Oj då, det där var lite udda. Men just det, helst de har jag helt glömt att som mina. Så drack jag en sån här potion som ger 100. Thank you.
mer wormhole. Nej, det var invisible. Det där vill jag ha. Gud vad tyst jag är i det här avsnittet. Shadow chest där uppe, det var udda. Och så drack jag en av de bättre potion igen. Gör det automatiskt, måste jag göra. Flower of fire, ja! Yeah. Yes! Äntligen. Jag är ledsen. Nej, då drar jag upp igen. Okej, vad kan jag crafta? Nej, just det. Jag behöver obsidian. Åh, nej. Jag tror jag vet hur jag kan skaffa obsidian. Men först lämna potions. Så. Jag behöver en hink.
En. Okej, jag vill gå på mina lead. Skadat 65. Det är sjukt mycket. Och där var det lead. Okej, det var lättare än jag trodde. Nej, jag kan inte. Nu med hinken. Eller på något annat sätt kan man också göra. Men jag tänkte, mitt trick är att hälla ner massor med vatten i underjorden för att få, kanske inte just i underjord, men någonstans är det en stor lavapöl. Där kan jag ha vatten, men jag får inte glömma. Så. Vad som mer ljud. Och här, där var det mycket lava. Thank you.
skott. Okej. Okay. Jag kan först ner det här vattnet. Så nu kommer jag... göra så här. Jag... gör typ... så här. Och... kanske sätter jag som fackla. Och tar block. Så... där. Och ta sin lilla vattenhink här och håller in här. Kommer jag bli oändligt matten. Jag gillar att använda tricket och det är inte fusk. Det är inget fusk eller något, det är bara ett trick man kan göra. Som ni som spelar Terraria kan också göra, och ja, ni som spelar Terraria kan också testa det här trycket. Det är väldigt, om ni inte vet det, men det är väldigt användbart. Typ sådär, och då kan man typ släppa ner. Kom ihåg att det måste vara ett block som pajdar. Så om det typ, om ni typ ska testa det här på land, om, eller om det ska typ sväva eller något, ska det se ut sådär. Ni kan ju skippa kanten här om ni vill. Alltså det här måste vara över, för annars kommer det rinna ut här. För det kan, oj. För det kan göra det. Alltså om det gör något mot väggen sådär så går det ju, ja, lika bra. Och som jag sa, ni behöver inte typ spamklicka, det är bara att hålla i, hålla in. Jag tror att det blir ganska bra nu, så... ja. Och kom ihåg att andas. Nej, eller ta luft när ni gör det här.
mer obsidian. Så. Ska jag ta det här nu? Så. Och nu kan jag crafta Hellstone Bar. Wow, det var mycket. Okej. Okay. Så, som ni ser, det är så mycket att välja på. Det första jag ska crafta är en pickaxe. Så, babam, där har vi den. Så. Okej. 10. Men då har jag råd med en hel armor. Bam. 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 Så. Yeah. Kan ta och sälja gamla armen. Så. Så. En Phoenix Blaster har jag sett. Så. Det är saker jag inte... Det här är saker jag inte kommer att använda. Mer av. Hur stark är den här 24? Grymt. Yeah. Och sen kommer jag att skaffa till Linus. Och det kommer att kanske bli ett annat avsnitt. Och jag ska en obsidian skull. Yeah. Och byta. Det är så. Nej. Jag ska göra så jag kan sätta ihop den med skölden faktiskt. I Tinker's Workshop. Bam. Yeah. Perfekt. Grymt. Så. Ja.
kan ta och sätta ut en säng. Var så bor Nörsen? Där bor hon. Jag har faktiskt... Ja, bor där. Och ska jag typ... sätta... nej. Jag kan... så att hon sitter... så. Och då... oj. Kan jag... göra en dörr... så. Och... säng. Så där ja. Fint rum. Med säng. Jag kommer bara... i och bara... Men! Jag vill ha mer rum. Sten för att det är ganska mindre material. Så. Yes. Så. Och så kan jag göra lite mer om sen. Jag hade den en stol. Det var allt för den här videon. Så tack så mycket för att ni har kollat. Vänta lite, jag ska crafta en sån här målsen. Så tack så mycket för att ni har kollat på den här lilla grinding-videon. Och det kommer ut, jag hoppas att den kommer ut idag. Videon är när Linus och jag spelar igen. Och... ja, vad ska man säga mer? Prenumerera på dagliga videor så. Ha det så bra, vi hörs i en annan video. Hej då. Vad är det till? Så. Men, innan varför sa jag ens hej då? För det är inte direkt än jag ska säga hej då. Jag har en liten nycklar. Oj. Okej, men jag hade tänkt och inte... sånt. Jag vet, jag kan göra ett kistrum innan innan riktiga avslutningen. Avslutet på videon. Okej.
Ja, det. Så. Och ja, som så innan så ska jag bara förbereda ett rum till. Och lite till för ja. Jag slipper i nästa video. Och nu regnar. Nej, alltså. Någonting där. Och så delar ut dem sen, jag vet. Den kan man sälja. Wow, det är ändå. Bomben. Får jag testa att aktivera Phoenix Blas en gång. Nej. Hej. Hej. Nej. Oh. Men det var allt för den här videon. Tror jag. Jo. Så tack så mycket för att ni har kollat och jag kommer bara. Så om ni vill se mer av eller sån här jag vet vad det är, men ja, som jag sa, det kommer ut ett till avsnitt, hoppas jag, idag i alla fall, när Linus och jag spelar tillsammans istället för att det är bara jag som grindar. Så ja, ha det så bra. Tror jag. Nej, så bra. Såklart har det. Såklart ni ska ha det jättebra. Och för mer dagliga videos. Och hej då. Hej då, hej då, hej då, hej då. Och jag vet att den här videon blev ganska tråkig för det var bara grinding. Men ja, som jag... Okej. Som jag har sagt typ 1000 gånger nu. Hej då!